Så där är han. Det har gått ett tag sedan förra dokumentationen. Har nu ganska exakt kört 25 km. Värsta stigningen börjar typ här, uppemot Rusakulan. Jag är inte opåverkad, men det känns väl rätt bra efter att ha kört 25, men känner lite grann trötthetssignaler. Ja, har väl egentligen inte hänt någonting sen sist. Funderar på lite möjligt. Mest dagdrömmeri istället för mer, vad ska man säga, reella saker. Allvarliga saker. Men. Mest funderar nog lite på hur ska lösas den här med alla mountainbike-leder. Jag önskar att det kom en eldsjäl och fick betalt för att sköta om allting, för det görs det inte i dagsläget. Lite Örebro kommunvarning på det här, att vi gör det här, vi glömmer bort det. Nej, ingen vet, så jag tänkte, vill du bara filma lite. Nu ska vi se, nu går det upp för flåsar, 86% av maxpuls. Det är bra. Det har aldrig varit över 86-87. Äter inte så jättemycket. Två fruktstänger och en halv banan. Men tänkte ta längre stopp uppe på toppen på Rusakulan och njuta lite. Det är man värd då. Gött, jag är med.